goda dag. Då Guds hand är full som bönesvar. Jag har läst vad bibelordet lär, att vår store Gud densamme är. Gamla tiders kraft på nytt och sen, ut i våra hjärtan elden tön. Gamla tiders pingstkraft över bönhus och kapell. Herre, låt det falla här ikväll. Jag har hört om underverkens tid, över jordisk kraft i helig strid. Sjukdomar som botas av Guds hand, segerkraft som sliter alla band. Gamla tiders kraft på nytt och sen, ut i våra hjärtan elden tön. Gamla tiders pingstkraft över bönhus och kapell. Herre, låt det falla här ikväll. Tungor ut av eld från himmelen, liv och övernog från frälsaren. Bottenlöse nådens källa klar, frälsningsfröjden inga gränser har. Gamla tiders kraft på nytt och sen, ut i våra hjärtan elden tön. Gamla tiders pingstkraft över bönhus och kapell. Herre, låt det falla här ikväll. Jag har hört att bön förändrar allt, given nåd att tro vad Gud befallt. Därför vid hans kors jag sjunker ner, knäpper mina händer nu och ber. Gamla tiders kraft på nytt och sen, ut i våra hjärtan elden tön. Gamla tiders pingstkraft över bönhus och kapell. Herre, låt den falla här ikväll. Välkomna till dagens predikan. Vi ska läsa Guds ord ifrån Matteus evangeliums 11 kapitel. Och vi ska läsa den 28 till och med den 30 versen i Jesu namn. Kom till mig alla ni som arbetar och är tyngda av bördor, och jag ska ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat, och ni ska finna ro för era själar. För mitt ok är milt och min börda är lätt. Amen. Ja, vi ska fortsätta och tala om att vi ska lära oss av Jesus. Först inbjuder ju Jesus här att människor att komma till honom, som vi talade om i förra programmet. Att Jesus, han kallar människor till sig. Och det är underbart att vi får komma till Jesus med allt vad vi har av problem, allt som tynger oss. Och han vill hjälpa oss i vår, med våra problem och i vår nöd. Och det står så underbart i Bibeln att den som kommer till Jesus, den ska jag sannoliken icke kasta ut. Så vi kan med frimodighet komma till Jesus med allt som tynger oss. Och förra programmet så talade vi också om att vi skulle lära av Jesus. Och det finns ju fyra punkter här, eller fyra sidor av Jesus som jag vill ta upp, som är om hemligheten till Jesu stora framgångar. Hur han kunde göra så mycket under och tecken som vi läser om i Bibeln. Och i förra programmet så talar vi om den första punkten, som är Jesu medlidande med människorna. Så när han såg folkskarorna, ömkade han sig över dem. Alltså ett mycket, mycket starkt ord för medlidande. Det starkaste ordet som finns
i det grekiska språket. Som de skriver här alltså. Jesus känner ett starkt medlidande med människorna som är i nöd. Den andra punkten här vi ska ta upp i dagens program. Det är den helige andes verk i Jesu liv. Och det talar ju Bibeln mycket om, att allt som Jesus gjorde av övernaturliga ting, så gjorde han det genom den helige andes kraft. Och det var ju också förutsagt i Gamla testamentet. Framförallt Jesaja talar om det på flera ställen, om att den helige ande skulle komma över Jesus, Guds son, som skulle, och Messias som skulle sändas hit till den här jorden. I 11:e kapitlet av Jesaja där i början, där kallas Jesus för skottet som skulle skjuta upp ur Isais avhuggna stam, och tillningen från dess rötter som skulle bära frukt. Talar om alltså att Isai, Davids far alltså, att Jesus skulle komma av Davids släkt. Och sen så står det: över honom ska jag låta min ande komma. Här är 7 namn på den helige ande. Alltså först säger Gud och min ande. Alltså det är Guds ande för det första. För det andra så är det vishet. Och för det tredje förstånds ande. Och så är det råds och starkhets ande. Han ger råd och han ger styrka. Och så är det också Herrens kunskaps- och fruktans ande. Alltså Herrens fruktans ande. Inte fruktans ande, det är ju något någonting som inte är bra. Men Herrens fruktans ande, som leder till Guds fruktan, det är någonting helt annat. Och det är någonting som är mycket, mycket positivt. Den helige ande har ju väldigt, väldigt många namn som talar om vem han är. Och vilka funktioner han har och hur han verkar idag. Och här var 7 stycken namn på den helige ande. Och som Jesus också skulle, saker som Jesus skulle utföra genom den helige andes kraft. Och för det andra så stod det där i 42 kapitlet. Där Jesaja benämner Jesus som Guds tjänare som skulle sändas, och över honom ska jag låta min ande komma, och han skulle utbreda rätten på jorden, och han skulle också grunda rätten på jorden. Och när Matteus citerar den här profetian så säger han också att hans kraft ska inte tyna eller brytas intill dess han har fört rätten fram till seger. Och över honom skulle alltså Guds ande komma, och han skulle inte heller utsläcka en rykande vike, och inte heller skulle han krossa ett brutet rör, utan Jesu uppgift, det var inte att förstöra det som var skadat och svagt, utan det var för att upprätta människorna. Vi ska inte vara rykande vekar och brutna rör som Guds folk, utan Gud vill upprätta sitt folk. Men är du som en rykande veke eller ett brutet rör, det är inte hopplöst för dig. Jesus älskar dig och han vill möta med dig och ge dig full upprättelse. Och också ett mycket känt profetia i Jesaja 61, där det talar om Jesu verksamhet. Där det står: Herrens ande rör mig, han har smort mig och han har sänt mig. Och sen vilken uppgift han hade. Och det står ju också citerat i Lukas 4:e kapitel. Herrens ande rör mig, han har smort mig, han har sänt mig. Till att predika glädjens budskap för de fattiga, frihet för de fångna, syn för de blinda. Till att ge de förtryckta frihet och till att predika ett nådens år från Herren. Den hela Jesu verksamhet, den var den helige ande som var drivkraften i det. Alla övernaturliga ting som Jesus gjorde, gjorde han det genom den helige andes kraft. Och på så sätt
kan han ju också bli ett föredöme för oss. Petrus säger i Cornelius, Gud hade smort Jesus med helig ande och kraft. Honom som gick omkring gjorde gott och botade alla som var under djävulens våld, ty Gud var med honom. Det är vittnesbördet alltså från ett ögonvittne. Och även Hebreerbrevet, första kapitel, 9:e vers, är ju ett citat där ifrån psalm 45. Där det står att Jesus, han har älskat rättfärdighet, hatat orättfärdighet. Därför har Gud smort honom med glädjens olja mer än sina medbröder. Underbart, den helige ande, han är ofta en bild på olja. Oljan är en bild på den helige ande och han kallas också för glädjens olja. Den helige ande, han vill ge glädje, en av beståndsdelarna i andens frukt som Paulus nämner om där i Galaterbrevet 5. Och i vid tillfälle står det också i Lukas 10:21 att Jesus, han blev uppfylld av fröjd genom den helige ande. När han säger, jag prisar dig fader, himmelens och jordens skapare, för att du väl har dolt detta för det visa och kloka, men uppenbarat det för det enfaldiga. Ja fader, så har varit ditt behag. Här ska jag också ta upp fyra punkter, eller steg i andens verk i Jesu liv. Och inte bara för att vi ska konstatera, ja så var ju Jesus, utan också att han är vårt föredöme. Som anden verkar Jesus, ska han också verka i oss. Fyra punkter, jag ska dra dem först här, alla fyra, innan jag går in lite mer detaljerat på dem. För det första var Jesus född genom den helige ande. För det andra så blev han fylld av den helige ande. För det tredje så var han ledd av den helige ande. Och för det fjärde så verkar han i den helige andes kraft. Ja, jag är mycket tacksam för den undervisningen jag fick när jag som 17-åring gick på bibelskola i Smyrna, Göteborg 1978. Det var min andra bibelskola. Och där fanns en bibellärare från Danmark. Han hette Alfred Lorentzen. Han har fått betyda väldigt mycket för mig. Hans undervisning, bland annat där han undervisade oss om vikten att läsa mycket Bibeln. Det tog jag till mig. Det är 46 år sedan nu till hösten. Och det har jag verkligen tagit till mig och varit en stor välsignelse. Men han tog upp dessa fyra punkter och det är därifrån jag har lärt dem och det är väldigt viktigt. Jesus är inte bara något vi sätter på en piedestal och ser upp till, även om vi har all orsak att göra det. Han är också vårt föredöme som vi mer och mer ska efterlikna. För det första, han var född genom anden. När ängeln Gabriel talar med jungfru Maria, så hon ska föda en son och hon säger, hur ska det gå till? Jag har ingen man. Då säger ängeln, helig ande ska komma över dig. Kraft från högste ska överskugga dig. Och därför ska också det heliga som var där född kallas Guds son. Alltså när Jesus blev född så var det ett verk av den heliga ande. Och på så sätt är han också ett föredöme för oss när det gäller andens verk i våra liv. Vi blir alltså först födda på nytt och det är ett verk av den helige ande. Jesus säger ju det till Nikodemus, om en människa icke blir född på nytt kan hon icke få se Guds rike. Och Nikodemus förstår ju inte det, han undrar ju. Men då säger Jesus, om en människa icke blir född av vatten och ande så kan hon icke få se Guds rike. Vatten, det är en bild på Guds ord, och andet, den helige ande. Så när vi blir födda på nytt så är det ett verk av den helige ande. Och vi får också del av barnaskapets ande. Vi har inte fått träldomens ande, säger Paulus i Romarbrevet 8:15. Utan vi har fått barnaskapets ande.
i vilken vi ropar Abba Fader. Och anden själv, den vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Vi får del av den heliga ande när vi blir födda på nytt. Men det är inte allt. Det är inte bara att säga, ja, nu har fått den heliga ande, vi är födda på nytt. Gud har mer att ge oss. Han vill också att vi ska bli uppfyllda av anden. Att anden ska komma över oss och upp och fylla oss. Jesus som var född genom den heliga ande, han behövde också bli fylld av den heliga ande. Och det var just det som hände när han blev döpt av Johannes där i Jordan. Han steg ner i Jordan. Johannes döpte honom. Han ville själv först tyckte att Jesus kunde döpa honom. Men Jesus säger, låt det nu ske. Det behövs oss att så uppfylla all rättfärdighet. Han identifierar sig i dopet med människorna. Och när vi döps så identifierar vi oss med Kristus. För när vi har blivit döpta till Kristus så har vi också iklätt oss honom. Och när han blev döpt så ber han där. Och medan han bad så öppnas himlen. Och den helige ande kommer över honom i en duvas skepnad. Han blir fylld alltså där av den helige ande. Och så kom det en röst från himlen som säger, denne är min älskade son i vilken jag har funnit behag. Han blev fylld av anden och Johannes säger det. Jag kände honom inte, men Gud hade sagt till Johannes att den över vilken du får se anden komma, han är den som döper i helig ande. Han fick också se att den heliga ande kom över Jesus i en duvas skepnad. Duvan, det är ju en bild på helig ande, en ren fågel alltså. Och så är också Jesus vårt föredöme. Vi kan inte bara slå oss i ro och säga vi är födda på nytt. Så vi har fått barnaskapets ande. Gud har mer att ge. Johannes talar ju om det att jag döper i vatten men det kommer in efter mig. Han ska som är starkare än jag. Och han ska döpa er i helig ande och eld. Ja, vi behöver bli uppfyllda av den heliga ande. Och vi behöver också elden. Så vi sätts i brand för Guds rike. Och det är säkert mycket av trähö och strå och köttslighet som behöver brännas upp. Och av den helige ande. Mycket saker som kan inte behaga Gud i vår liv. Som den behöver förtäras av elden. Ja, och Jesus säger också det innan han lämnar lärjungarna. Johannes döpte med vatten. Men ni få dagar härefter ska ni bli döpta i helig ande. Halleluja. Och därför skulle de också stanna kvar i Jerusalem. Tills de blev uppfyllda av den helige ande. Och 10 dagar går efter Jesus far upp till himlen. Och de håller ut i bön där. Och efter 10 dagar när pingstdagen var inne. Då kom den helige ande. Halleluja. Det var underbart. Det hördes ett dån som en våldsam storm hade varit fram. Tungor av eld kom och fördelade sig och satte sig på var en av dem. Och det blev det allra viktigaste. Alla uppfyllda av helig ande och talade andra tungomål eller språk. Allt eftersom anden ingav dem att tala. Det var ett tecken på att de blev uppfyllda av helig ande. De började tala andra språk som de inte hade en aning om. De talade väl arameiska på den tiden med galileisk dialekt. Ja, vi har väl alla våra dialekter. Och ni hör ju på min dialekt att jag kommer ifrån. Kör! Uttalet röjer dig, sa de till Petrus. Och det gör det väl till mig också. Men de kunde inte alla de här språken. Men när den heliga ande kom över dem så talade de alla möjliga språk. Så folk som kom ifrån alla håll där som var i Jerusalem. En del kanske hade flyttat dit på ålderns höst. Och andra var där på grund av att det var högtid. Och de känner igen språken. Vad är det här för folk? Det är ju enkla galileer. Många fiskare från Galileen, de kan väl inte de här språken. Och de undrar, vad är det? Den heliga ande hade kommit över dem. Och överallt där människor blev uppfyllda av heliga ande så hände det saker och ting. Det märktes. Och de blev också frimodiga här. Lärjungarna och Petrus predikade ju så att människor blev frälsta. 3000 på en dag. Och även i Samarien, där blev de ju frälsta. När Filippus var där.
De blev döpta. De fick del av barnaskapets ande. Men de var inte döpta i helig ande. Och därför skickade de ju dit Petrus och Johannes. Och de lägger händerna på alla de här som hade blivit frälsta. Och fått liv genom den heliga ande. Och då blir de döpta i heliga ande. Anden kommer över dem. Och det händer saker och ting. Står inte ordagrant vad som hände. Men tydligen börjar de att tala andra tungomål. För det står att Simon trollkaren, han såg ju att när de la händerna på dem, då kom anden över dem. Det hände någonting alltså med dem. Och det händer oss någonting med i människan när vi är uppfylld av den heliga ande. Talar nya tungomål, man blir frimodigare och så vidare. Det man förr inte kunde klara av i egen kraft, det klarar man av genom den heliga andes kraft. Och även i Apostlagärningarna 19, när Paulus kommer till Efesus, träffar 12 stycken lärjungar. De hade tro på Gud och så vidare, men det var mycket brister i deras undervisning. De kände bara till Johannes dop. Han undrade, det är någonting som inte stämmer här. Han frågade, fick ni den heliga ande när ni kom till tro? Nej, vad är det? Det har vi inte hört talas om. Vi har inte hört att den heliga ande är given. Och så frågade han, vilken döpelse ni vill döpa? Jo, det var Johannes dop och så vidare. Men då döper han dem i Jesu namn och lägger händerna på dem. Och de börjar, och anden kommer över dem. Börja tala tungomål och de profeterar. Och jag tror det var en väldigt bra bas för Paulusen i verksamheten i Efesus. De här 12 lärjungarna var säkert ute och predikade i hela provinsen Asien. Paulus satt där i Efesus och undervisade och de andra åkte ut till de andra ställena. Och alla provinsen Asiens invånare fick höra Guds ord. De blev uppfyllda av den heliga ande. Och sen då? Det är ju inte bara att vi ska få helig ande. Ja, nu har vi fått någon examen här. Nu är det avslutat alltihop. Nej, det är andens verk. Dop, det är början på andens verk. För det står om Jesus. Efteråt så blir han ledd av anden. Han var förd av anden ut i öknen. Ja, det kan bli ökenvandringar för oss alla. Det är en fostran många gånger. Ensamheten i öknen, det står han, ställde mig på rymlig plats. Ja, finns det någon rymligare plats än öknen? Ja, där kan vi fostras. Där är det uppe i toppen på maktens pyramid. Där är det trångt. Men i öknen, där är det väldigt stort utrymme. Många gånger kanske vi vill vara där, det är väldigt trångt. Och makten och slåss och makt och inflytande. Och så vidare. Men ute i öknen, det är väl Gud möta med oss. Han leddes av anden. Och det behöver också vi. Ledas av anden. Han blev frestad. Han vann seger över alla frestelser. Och så vill också den helige ande leda oss. Anden talade på många ställen där i Apostlagärningarna. Bland annat 13 kapitlet. När Paulus och Barnabas sändes ut på den första missionsresan. Och ibland blev de hindrade av den heliga ande på andra missionsresan och gå till vissa ställen. För Gud ville att hade ett prioriterat område. Och det var det att de skulle till Europa då. Och kom till Filippi först då. På andra missionsresan. Och sen talade anden vid flera tillfällen. Både till Petrus, Filippus. Och Bibeln säger, den som har öra må höra vad anden säger till församlingarna. Sen kommer Jesus ur öknen efter 40 dagar där. Han har bett där, han har fastat i öknen. Och då kommer han tillbaka, och det står så underbart för det fjärde. Att Jesus vände i andens kraft tillbaka till Galileen. Och ryktet om honom gick ut över hela trakten. Halleluja. Det fjärde, alltså tredje, är att vi ska vara ledda av anden. Och det behöver vi mycket. Det behövs mycket, i varje fall i mitt liv. Korrigeringar att anden behöver leda mig mer. Och han vill leda oss framåt. Så vi kommer ut i den helige andes kraft. Jesus börjar göra under efter att han varit i öknen. Oj, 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 vilka under han gjorde. Ni kan ju läsa det. Han botade alla slags sjukdomar, all slags röplighet. Han drev ut onda andar. Han till och med uppväckte döda. Han gjorde
under. Han gjorde bröd under. Han stillade stormen. Ja, allt var möjligt för Jesus. Halleluja. Och han är inte bara någonting vi ska, jag upprepar det, ska se upp till, även om vi får göra det. Utan det är någonting vi ska efterlikna och göra som han. Gud vill också att vi ska verka i den helige andes kraft idag. Jesus sa i Apostlagärningarna 1 och 8. Det är väl sin sammanfattning av det mesta i Apostlagärningarna. När den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen. I Jerusalem, hela Samarien och Judén och Samarien och sen in till jordens ända. Alltså den vi ska verka den heliga andes kraft, göra de gärningar som Jesus gjorde. Han sa ju själv, den som tror på mig ska göra samma gärningar som jag och ännu större. Och som en predikant sa, Jesus använde inte en enda av andens gåvor som han inte har gett makt åt församlingen att använda. Därför ska vi söka Herren, låta anden utföra sitt verk i våra liv så vi också kan komma ut i den helige andes kraft och verka och göra Jesu gärningar. Gud välsigna dig. Tack för att du har lyssnat. Amen. Utan kraft och helig ande från vår Herre är det svårt att leva här som Jesu vän. Om du söker fri så blir det bara värre. Du ska öppna dig så flyttar anden in. Det är underbart att se att det fungerar. Hur han hjälper mig att leva varje dag. Jag behöver inte misslyckas mera. Jesus, Jesus i det namnet segrar jag. Allt det där du har i kamp var svårt att lämna, men du får någonting som mycket bättre är. Alla höga berg och murar måste rämna för de löften som man givit sanna. Ja, det är underbart att se att det fungerar. Hur han hjälper mig att leva varje dag. Jag behöver inte misslyckas mer.